tillbaka igen. Det här är Widerström Dahlén. Avsnitt 253. 253. Bingo. Jajamän. Eller bingo. Ja. Varför vill jag gärna säga jajamän där? Nej, men det var 3 veckor sommarlov. Ja, vi är inte ännu på banan. Nej, vi är tydligen inte det. Nej. Nej. Men hur går det med sömnen då? Efter sommaren. Alltså jag har haft lite problem med min sömn. Mm. Så jag har ju drabbats av den här förbannelsen. Att jag har vaknat klockan 02/03 nästan varje natt, alltså hela sommaren. Alltså är det inte lite vargtimmar jo, då? Jo. Alltså då är det så här, det händer någonting med kroppen typ. Jag har inte trott, alltså, eller så här, jag inte trott. Jag tror inte på konceptet vargtimmar. Jo, det gör jag, men jag har inte alltså jag har inte tänkt att jag har vetat exakt vad det är. Jag förstår. Tills den här sommaren när jag insåg att jag vet att varje timme det är exakt det som händer. Men är du i obalans då också när du vaknar? Ja, ja. Alltså det är så mycket ångest på olika sätt. Nej. Jo, det har det varit. Så, ja. Så vad gör du då? Är det TikTok då? In på TikTok? Ja, det är TikTok för hela slanten. För då kan man förankra sig i världen. Alltså vi tänker att du skulle tänka så här: nej, jag vill inte ta upp mobilen. Jag läser min bok. Men då är man ändå ensam med sin bok så här. Ja, men om man ger sig ut i telefonen så är man en världsmedborgare typ. Jag tänker ändå att jag borde ta upp boken. Men det är så sjukt, jag har ingen bok just nu. Jag har ju böcker som jag inte läst. Men jag liksom inte det igång. Nej, men snälla Sofia, jag har ju varit bokläsare number one. Ja. Alltså, din number one bokläsare. Ja, verkligen. Ja. Även om det var jag som var fast i Bonniers bojor. Jo, och nu kommer alla få upp riktad reklam. Ja, sorry. Det händer varje gång, Bonniers bokklubb. Gå inte med. Nej. Om ni inte vill akta er, annars kommer ni aldrig kunna gå ur. Nej. Ja, men ja, sponsra oss eller liksom. Jag har i alla fall inte, jag läser inte bok. Nej, men då går jag in på Instagram nu då. Så jäkla dumt. Det man vet liksom. Det man ändå har fått lära sig här sen skärm kom. Ja. Är ju alltså, kolla aldrig på skärm när du ska sova. Nej. Det blåa ljuset gör att du aldrig kommer komma till ro. Och din hjärna också som springer. Ja, den springer. Den springer ju snabbare när du ser på vad alla gör. Ja, och vad då det första jag gör när jag inte kan sova? Jo, då tar vi en titt på Insta. Mm. Så det är så dumt. Men ja, det har varit lite körigt faktiskt. Ja, men jag... Och själv då? Nej, men jag... Nej, men lite... Jag är väldigt anal med sömnen ju. Men jag hade ju fuckat upp den med... Jag fuckade upp den med vaken. Mm. Det är nästan lite självdestruktivt att jobba på natten. Mm. Och så vet jag det innan, men så är det så kul när jag gör det. Men man blir ändå helt så här. Jag är väldigt övertygad om att jag inte skulle kunna jobba med natt året runt. Nej, alltså jag är imponerad av att du ens jobbar natt. Alltså de här veckorna. Alltså jobbar natt. Jobbar natt överhuvudtaget. Ja. Nej, men tack. Nej, men för jag hade aldrig kunnat jobba natt eftersom jag hade fått sån panik över tanken att jag måste sova på dagen. Ja. Man måste inte. Jo, man vaknar vid lunch. Ja. Men sen tog jag också en nap på kvällen. Ja. Men då är man ju rädd så här, kommer jag vakna igen? Eller liksom, kommer jag komma för sent? Trots min app kommer jag bli trött. Ja. Jag har ju fått sån riktig fix i det. Men annars i övrigt med sömnen, ganska bra. Ja. Ganska bra faktiskt. Kul att höra. Men jag har ju ett knep och jag har ju försökt viga in dig på det också i flera år. Det är energidryck. Alltså för att hålla sig pigg? Ja. Ja. Inte så här, jag vill vara pigg i mig själv. Nej, jag har ju den personligheten att du med. Ja. Men när man inte är pigg i sig själv längre. Ja. För jag vet inte om det är åldern eller stressen. Eller olden. Liksom måendet. Då är det så här, vi knäpper en burk. Men alltså. Du har ju sett mig genom åren hur det har eskalerat. Det har eskalerat på ett sjukt sätt har det gjort. Mm. Alltså från början var det lite så, jag lärde känna dig. Du var en tjej som tog en energidryck så här, innan du skulle ha dina pass på Nordic Wellness där du var instruktör i 10 år. Jajamän. Ja, men då var det lite så, du tog en energidryck. Jag drack inte ens energidryck. Jag var typ sån som tittade på dig och bara, jaha, hon ska ta en sån där. Ja, men så det var det i flera år det. Ja, det föraktet hade du. Herregud. Du sa så här, på min höjd kan jag ta en Red Bull ibland. Ja. Alltså kanske en gång om året typ. Ja, men sen... Sen har ju, alltså, det som detta nu handlar om är, dels har ju du fått in mig lite mer att då har jag helt plötsligt börjat dricka energidryck på ett sätt som jag inte vill. Nej, du går och pantar på ett annat sätt. Ja, jag har ju aldrig haft pant. Nej. Nej, men jag dricker inte förutom läsk. Förutom alla långburkar. Nej, men, köper folk öl i affären. Finns,
haft varken folk, öl, läsk eller energi. Alltså jag har men inte ändå haft... skärmigt om du hade gått runt i din lägenhet och druckit långburk från maten. Alltså, gärna för mig. Alltså, det är en helt annan sak. Ja, men det har jag inte gjort. Men det, alltså, jag kanske ska börja göra det istället. Snälla gör det. Det vore så kul. En trefemma. Ja. Jag tar en trefemma. I Årsta liksom. Ja, nej, men det hade ju varit lite härligt skulle jag tycka. Men... det hade typ passat dig lite. Ja, tack. tack. Nej, men det är i alla fall mer karaktär än att öppna en Nocco eller Celsius. Ja, men då har det ju blivit så att du... alltså, ju mer din... alltså så här, ju mer ditt energidrycksberoende har eskalerat... ja. Ju mer har det här... föraktet du har minskat. Ja, men det har också så här spilt över på mig. För att du har ju ofta mer... alltså, ju mer ditt... Sofias energidrycksberoende har ju då eskalerat. Och då vill du gärna ha med mig på det här tåget. Så du tar ju ofta med en burk till mig. Varje poddag. Ja, och vem är jag att tacka nej då när jag är trött? Och så får jag en sån av dig. Du vet, det är som att... och så märker du effekten direkt. Du matar ju ett beroende även hos mig. Det är som bara... nej, men jag är som de här langarna i Euphoria som bara, testa det här. Mm. Alltså få in folk i beroenden. Om än ett light-beroende. Ja. Alltså det är inte light, för det är ändå åldersgräns. Ja. Och man gillar ju ändå typ beroenden med lite åldersgräns. Vad gillar man? Nej, jag bara skojar. Nej. Nej, jag vet inte vad du menar nu. Det är 15-årsgräns. Ja, just det. Jag menar, det är kul att det finns någon liten så här, något litet farligt med det. Ja. För att det är åldersgräns. Ja, så det är någonting är det ju som att det bara, det är många säger ju det. Jag vet ju, alltså vuxna personer som säger att när jag har druckit en energidryck en gång, då får jag hjärtklappning och jag känner mig så. Mm. Så jag vill säga, jag är emot det här. Jag vill inte dricka energidryck. Jag vill att du drar ner på ditt beroende. Ja, för det är inte bra för min mage heller. Nej. Utan att säga för mycket. Alltså det är ju både, vi nämnde det nog förra veckan, både sötningsmedel och koffein. Men jag mår så bra. Och det har nästan blivit så här, vad heter det, psykosomatiskt eller? Alltså att jag tror att jag måste ha det för att överleva. Ja, men det är exakt det som är ett beroende. Är ju så att man har en snuttefilt. Snuttefilt? Ja. För ibland är det ju, jag bara, åh, jag har inte med mig några burkar till något landställe typ. Då tänker jag ju antingen, jag får dricka kaffe. Ja. Eller så har jag glömt och då märker jag så här, men jag fick inte ens huvudvärk. Nej. Alltså jag gör det själv. Alltså jag tror att det är så omfattande. Fast det är också därför jag får... men alltså, ska du in på... ska det bli... Rehab nu? Är det så? Där ligger vi alla och skakar. Ja. Alla som jobbar med Insta. Som får hem flak från företag. För det känns väldigt också generationsbaserat det här. Med och också väldigt... alltså både generationsbaserat och också lite så... influencer-aktigt. Exakt. Säg det som det är då. Ja. Men jag är journalist. Vi sponsrar med så här Nocco flak och Celsius. Ja, och... inte, jag köper oftast egna flak. Mm-hmm. Men det är inte charmigt när det står där hemma. Alltså det var... flak, energidryck, vad fan är det? Nej, det är som att ha proteinburkar, proteinpulverburkar. Det klingar inte bra i interiören, jag fattar ju det. Mm. Man vill ju hellre då ha... Du har en liten hörn. Eller, hörn. Vad vill man ha? Nej, men jag menar, om du har dina folköl. Men då står de i dörren på kylen så här. Ja, men vill man hellre ha det? Kul om det var så i hallå i kylskåpet när jag kom hem till dig. Ja. Att det bara står folköl, burkar i hela kylen. Ja. Det är ett avsnitt man kan titta på. På YouTube. På YouTube. Mm. Hallå i kylskåpet. Hallå i kylskåpet. Ja. Du sa ju hallå i kylskåp. Ja, som såhär god dag yxskaft. Ja, just det. Du blandade ihop. Ja, nej, men då kom ju du hem till mig där och spannade in min kyl faktiskt. Ja, du hade städat i dagar. Jag hade städat som fan inför det då. Och även var tvungen att stödhandla, alltså grejer som skulle vara i kylen, va? Men du fick ändå lite inska, väl jag, när jag ville kolla i dina lingonburkar. Mm. Du skulle ändå bara, nej, men den ser inte så... det ser inte så trevligt ut nu, inser jag. Ska det vara på film? Ska det ut på YouTube, tycker du? Ut på YouTube. Mm. Men nej, det är inte charmigt. När vi åkte hem från Håkan. Jag vet inte hur det är. Jag vet inte hur det är för röker och snusare. För då antar jag att man har hela tiden så här på sig. Man kanske, jag fattar också att det tar slut. Men för mig, det är så nytt beroende. Det är bara några år gammal. Alltså kanske 6-7 år gammal. Ja, ja, ja. 5-6 år. Så att ibland glömmer jag ju bort att jag vill ha det. Och då var vi på hotell i Göteborg. Sen skulle vi till tåget. Mm. Och då kom jag ju på det så där. Vad fan? Jag har ju inte druckit någon energy drink idag. Nej, vad gör jag nu då? Ja. Och då sa jag det till dig och min bror. Mm. Nu händer det här. Att mamma har ingen.
Mamma har ingen cigarett. Nej. Men då hade de Nocco i bistron. Och då bjöd jag er andra på det. Ja. För jag vill att ni ska med mig ja. På det här hjärtklappningståget som jag precis. Är på själv. Mm. Jag vill inte åka det tåget själv. Nej. Och jag tänker, nu säger jag som utomstående här nu, så tänker jag att det kanske är dags att vi ska då gemensamt ta tag i men det här. Men varför då? Ja. Nej, är det en intervention? Förnekelsen. Nu kommer alla jag känner in här på en intervention. Då kan alla komma in nu då. Vad vi har sett dina burkar skramla ja. I olika väskor. Precis. Vi har sett hur din Nej. Bil ser ut med all pant. Jag vet. Det är så oskärmigt. Nej, men du får fundera lite faktiskt. Jag vet inte om lyssnarna minns livepodden när vi berättade den här anekdoten som vi bara berättade att den finns ju för sig att lyssna på. Ja, det gör det. Alltså jag var med om en olycka, magolycka på vägen från krogen en gång. Ja. Efter vi hade druckit Red Bull vodka. Mm. För det är också en drink. Alltså som jag blir så glad av, för att den innehåller också mitt beroende. Ja. Alltså energidrycken. Och drink. Mm. Och drink i ett. Men det är ju inte bra för mig. Det är inte bra för mig. Jag får se om jag slutar. Du tycker jag ska sluta. Ja. Trappa ner. Ja, annars blir det en intervention här om några poddavsnitt. Men du skulle inte gilla om jag inte drack upp med en burk här. Du håller in mig. Ja, för effekten är underbar. Hur kan du ha lagt över ditt beroende på mig, Sofia? Men hur kan du inte stå emot? Nej, men tydligen inte. Jag är en svag person. Du vill vara med i gänget. Jag har dålig karaktär. Vi kanske startar en egen energidryck. Nej. Jag kan inte företag kontakta oss. Nej. Det är vi inte intresserade. Lingonsmak. Smak av skogen. Nej. Mårten Gås och sen något småländskt. Alltså vi är jubileum. Nej, jubileumsmaker. Vi ska inget ha. Vi ska inget ha. Okej, vi ska inget ha. Ja, nu har vi ju avhandlat lite det här. Din goda dricka i livet, Sofia, energidryckerna. Men ja. Vad jag tänkte på i alla fall var att då har det blivit så nu att då... Oj, vad kommer nu? Nej, men jag har nära kontakt. Röd i ansiktet. Nej, men jag har numera närkontakt. Närkontakt. Okej. Med en kille. Alltså, jag är i nära kontakt med en man. Ja, alltså med en person. Med en person. Som du har badat med i kolonin. Som kunde stå på botten fast det var tre meter djupt. Ja, och det var jättebra. Han stod alltså, på tåna. Alltså, med en sån lång person. Mm. När det kommer till bottnar. När man ändå kanske så vill vila lite. Ja, så. Men man skulle själv aldrig ställa sig på Nej. Botten. Nej, det är jättebra med en lång person i de lägena. Bra investering. Ja, alltså, nu då när jag umgåtts en del, liksom nära... Så då blev jag påminn om det här med hur killar kan vara så att de ska gå och köpa något gott att dricka. Ja, för det vill jag säga, det jag gör, det är bara för effekten. Det är inte att det är gott. Nej. Jag tycker också att det smakar jättekemiskt. Men jag har ju lärt mig att det kan, jag tror mig tycka en fralla och en energidryck ja. I smyg. Gott, ja. Men kanske inte är asgott. Nej. Så jag vet exakt vad du menar. Ja, men då har jag blivit liksom påmind om det här fenomenet. För jag menar, jag har ju umgåtts i nära kontakt med olika killar. Alltså genom år. Ja, men jag också. I många år. Och då har det alltså varit så här genomgående tema. Att det är så, om vi nu ska liksom... Generalisera. Ja, att det är så, de ska ha något gott att dricka. Alltså det kan till och med vara så här, att man stannar, man är ute på roadtrip. Ja. Då stannar man vid en mack. Och då är det endast för att köpa något gott att dricka. Jag fattar inte den grejen. Nej, alltså det är inte så här, vi köper en glass eller vi köper Nej, något snacks. Något att tugga så, på. Så här, en korv. En dricka. Det är något gott att dricka. Ja. Ja, och då bara tänker jag, vad är grejen med det här? Eller bara, jag ska bara gå och köpa dricka. Ja. Men vadå? Du går till affären bara för att köpa något att dricka. Jag fattar inte det heller. Det finns vatten. I hemmet. Ja. Jag är ju lite med vatten. I kranen. Jag vet att där är du och jag lite... Det kan vi skilja oss åt. Nej, men jag dricker också vatten. Jag kan också dricka vatten det? I kran. Du tänker att jag dricker mjölk, eller? Ja. Tar ett glas mjölk. Ett gott kallt glas mjölk. Nej, vadå? Jag dricker väl vatten? Ja. Vad fan? Vad är det för... hon är så beroende och hon dricker inte vatten. Jag dricker också vatten. Ja, jag bara tänkte att det var andra, så här, det var olika läskedrycker och... Du blandar in mig nu i killarna som dricker drickor. Ja, fast... Du menar att man ibland kan få det hemma hos mig. Vill ha Pepsi Max till lunchen? Ja. Då är det förbjudet i din värld. Nej! Och du säger, det är inget jag gör i vanligheten, men... Okej, då. Så tycker du att du är busig. Ja.
Ja, och det är väl busigt för mig, för jag var inte upp... Vi har samma uppväxt. Det ska syltas och saftas. Ja. Man är inte läsk hemma. Nej. Det är must kanske då i någon högtid eller så, va? Ja, cider hade ju vi mycket när jag var ung. Som ung drack jag ju cider en hel del. Alltså typ de här lite finare flaskorna. Ja, men det kunde ju varit sån... Det här märket. Ja, är det Herrljunga? Herrljunga. Mm. Pärondryck med ciderkaraktär. Gott. Det är ändå lite alkohol i, så att den blir lite... den blir lite... Det man händer. Fick smak för alkohol. Alltså, är den alltså väldigt tidigt. Väldigt tidigt, ja. 5 år gammal. Mm. Man bara, vad är det här jag känner? Det är något jag slappnar av på ett sätt. Så här, av 0,05%. Men jag kände det. Man bara, det här ont i magen. Oron jag har lägger sig. Ja, på ett sjukt sätt. Nej. Nej, så skojar man inte om barnalkoholism. Det är väldigt allvarligt ämne. Ja, gud. Nej, men i alla fall, jag tycker väldigt mycket om vatten. Nej, jag skojar. Duktig. Ja, nej, jag skojar. Men det är ju i alla fall en grej med det här. Killar går alltså och köper. Jag vet. Och jag menar, det här hoppas vi att ni som lyssnar kan relatera till. Min lillebror och hans pojkgäng, de var så här, de var 10-11 år. Så bara, vad ska ni? Men vi ska cykla till Netto och köpa dricka. Mm. Vadå köpa dricka? Varför då? Alltså det är ju skitkonstigt. Sitter där och man dricker. Ät! Köp glass, köp godis som på min tid. Man ville tugga på något. Ja. Tugga mig åtminstone. Ja. Nej, köpa dricka i sån här. Jag vet inte, var det glasflaskor då eller? Nej, men... Hallonsoda. Ja, det kan det vara. Cykla med grabbarna till Netto för att köpa dricka. Det är inte... Jag kan inte relatera. Nej. Trots det jag berättat om mitt beroende. Men det är som sagt mer effekten. Ja, precis. Vi väljer att skilja på de två. De är helt... Helt olika. Inte, ingen lika. Nej. Men då i alla fall blir jag påminn om det nu. För att det slår ju aldrig fel, va? Så nu, det är samma sak nu med den här personen. Den här personen. Man har nära så. Ja, ja, ja. Då, man blir törstig, va? Så, då är det så här, ha. Nej, det har inte ens med törst att göra. Nej. Det är ett fenomen bara. Det är någon sån craving. Det är någon sån manlig instinkt. Ja. Nej, men så då, nej, men då ska det köpas. Vad dricker han då? Ja, det är 7-Up. Va? Ja, och då vill jag också säga 7-Up. Okay. Så jag visste inte ens att det fanns längre. Alltså jag trodde det var så här att Sprite kom. Och sen bara utkonkurrerade det 7-Up. Men så är det inte, utan det finns alltså. Men han väljer alltså då 7-Up? Ja, sockerfri. Det finns även 7-Up sockerfri. Alltså så det är ändå så en hel värld. Eller liksom, det är ju så äkta märken som finns fortfarande. Ja. Jag har inte tänkt på det. När du sitter ner där och dricker 7-Up då? Nej, alltså jag dricker inget. Du dricker ju vatten. Ja. Jag fattar. Nej, men då har det väl kanske blivit så att jag har blivit så, eftersom du har lagt över hela ditt beroende på mig. Att alltså då sitter du och dricker energidryck. Ja, då kanske jag har tagit en Nocco helt enkelt. Alltså i burk. Ja. Dricker han i flaska då eller? Nej, burk. Det finns tydligen i burk. Ja, då dricker ni ändå burkar. Ja. Inte heller upp i något trevligt glas. Med nej, men det här kan iso. Nu bara pratar jag rent hypotetiskt och att jag tänker att så här... Under en bilfärd, tänker jag. Jag förstår. Så. För det finns något... Jag tycker också, jag ska inte använda ordet ångest, för det är så överdrivet. Men att stanna bara för att köpa dricka. Mm. Jag förstår ju inte. Nej. Du stannar ju hellre och köper vatten och en sandwich. Ja. Eller en twister. Ja. Det är roligare, tycker jag. Ja. Skriv, varför? Varför är det... Vad kommer det här fenomenet ifrån? Ja, man undrar, man vill gå till botten med det. Verkligen. Och vi går till botten med varför killar köper dricka. Ja. Vi hade ju NyhetsJonas med här några gånger har vi haft i podden. Ja. Och då påstår ju han att alla hotell har alltid tandkräm och tandborste. Ja. Det stämmer inte. Jonas går med osanning. Ja, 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 100%. Eller så bor han bara på så här Grand Hotel. Ja. Där det kanske finns. Ja, det tror jag i och för sig att det, på de verkligt fina hotellen, ja, då finns. Ja, men jag upplever inte att det finns generellt. Nej. Men då skulle jag vilja shoutouta bara... Det hotellet vi bodde på i Göteborg. Mm. Som hade en liten shop. Jag vet inte om du såg det i receptionen. Med hygienartiklar. Ah, bra. Även så här, liten deo. Liten lotion. Mm. Tandborste, tandkräm. Alltså allting fanns. Det är så bra. Tuggummi, det man vill ha. Ja. Fast en liten hörna. Så det vill jag bara säga. Mycket bra. Ja, men det tycker jag också är bra. Och så vill jag också då slå ett slag för att de här hotellen kan säga... Börja omprioritera vad man liksom har som bjudgrej, jo. Typ så här, att man ändå har såhär badmössan. den tycker vi är viktig, ska finnas på varje hotellrum. Så här många miljoner på badmössa på elit så. Med den här lilla
pappersförpackningen också är dyr att producera. Ja, ja, ja. Men vi lägger inte då på tandkräm. På alltså mini, liten... mini. Nej. För två nätters användning. Nej, det kan man kan ju ifrågasätta. Man kan också ifrågasätta valfråga, så här. Valfråga. Skoputsen. Måste ha skoputsen. Är det det som snurrar? Nej, nej. Alltså det finns en sån liten också, typ i plast, vet, så kan du öppna den och så kan du putsa dina skor. Finns jätteofta på hotell också. Man bara, då ska jag putsa mina lackskor här, ja, nu. Och då kan man på Hellström. Så fundera lite så här, ska vi inte vara lite moderna nu? Kanske så, vi tar bort skoputsen, lägger dit en tandborste. Ta bort badmössan, lägger dit tandkräm. Ja, det är lite sånt man kan fundera på. Valfråga. Jag lägger fram det. Då kan vi också säga att varför ska man ta in sina händer under en varm fläkt som blåser ut luft? Mm. Jag vet inte om det är en HSP-grej. Jag tycker det är obehagligt. Uh-huh. Om man har hört rykten genom livet att det är ohygieniskt. Jag vet, men det där vet man inte riktigt. Varför skulle det vara det? Jag vet är det inte. Samma luft då, tänker de som? Nej, de tänker något. Som cirkulerar. Uh-huh. Den gillar jag inte. Jag gillar inte den här handduken man drar ut som hänger så här dubbel. Den är så jävla äcklig. Ja, ja. Ja, så jag går runt med blöta händer i alla fall. Uh-huh. Alltså, också på tal om toalett. Jag kan inte äta sojaprotein. Uh-huh. Jag försöker välja köttfri alternativ. Mm. Men är det bara jag? Eller blir det liksom så? Och vi hänger på toan nu resten av dagen. Skriv till mig. Jag vill veta. Men många har ju lite... Alltså, soja kan ju vara en grej som är... Jaså? Ja. Inte du? Nej, inte jag. För du åt en rejäl sojaproteinmåltid här tidigare innan vi drog igång podden. Jajamän. Och det känns bra. Det känns bra. Jag mår så bra. Okej, okay. Det var lite toalett. Jag hade toalett-tema förra veckan. Men jag sen vet. Blev vi utslängda ur studion, ja, ja, men så jag var bara några, jag ville fortsätta bara nämna att jag har tänkt på, ja, ja. Sojaprotein, shop på hotell, handdukstork, toalettrelaterade grejer helt enkelt. Ja, ja, men du har liksom tänkt en vecka. Du kommer tänka en vecka framåt här. Ja, alltså det kanske blir, ja, en men då kan ju jag i alla fall berätta att jag hade en sån här toalettsituation som jag typ skrattar åt mig själv på. För att jag tänker så här, vem är jag? Vad håller jag på med? När då? Till exempel det så här, man träffar en person. Ah. Alltså det är en person, ja. I min sig. Det har kommit in en ny person i livet. Person. Ah. Personer som vi kallar det, ja, personer. I något avsnitt. Ja. När ni gick på toaletten på kolonin. Exakt, precis. Och då kan det vara så att personer också nu är i lägenheten. Personer är också i Årsta. Ja. Ja, ja, ja. Okej. Okay. Ja, ja, ja. Okay. Egen nyckel? Nej. Det ska mycket till när du gör. Snälla någon, jag har ju gett ut mina nycklar till massa andra okända personer eftersom mina nycklar är, ja, på, de vift. Är på vift. Men jag har ju en knippa. Ja, det har du. Det har du. Jag har en knippa. Alltså jag hoppas att du har det. Jag såg den idag. Ja, du gjorde det. Ja, den ligger... Okej, okay. Du behöver inte säga exakt hur du... Strumplådan. Okay. Underklädeslådan. Ja. Men det är rena underkläder alltså. Ja. Men den ligger där. Nyckelband. Okay. Ja, jag bara skulle uppskatta om vi hade lite mer sekretess om var mina nycklar befinner sig. Ah, men jag har inte sagt vilken strumplåda. Det, om någon listar ut det, hatten av. Mm. Så mycket kan jag säga. Men i alla fall, då när det är så här personer som är i min lägenhet när jag ska gå på toaletten, ibland, precis det är i början, i lägenheten. Man träffar personer. Ja. Då kanske man har lite så här, oh. Jo. Hur är det egentligen när man ska gå på toa och så och göra det och liksom det är så här väldigt tunna dörrar. Ja, och Årsta så här 50-talslägenhet. Ja, och liksom toaletten är precis bredvid vardagsrummet och det är så här, man har ingen. Det ekar ju också. Det finns, ja, en känsla av eker i din lägenhet. Ja, även om du har tavlor och mattor, jag vet, och lampor. Jag har ju gjort gardiner allt för att det inte ska eka. Alltså, äggkartonger. Ja, men det är ju som att jag köper ju något nytt hela tiden för att få ner eket. Jag vet, men varför eket? Jag vet inte, det är så jävla sjukt ju. För att från början var det ju så här, man varför bara... känns det så här? Inte plastigt, jag ska inte använda det ordet. Nej, tack. Det är så plast i lägenhet. Ah. Men du vet. Nej, men jag vet, det är så du förstår, det är som att det inte är någon tyngd. Ja, det är ingen tyngd. Det är det jag menar. Och jag menar från början var det så, jag fattade också att det ekar från början. För från början var det så här. Inga gardiner. Ingen lampa. Typ inte möblerat ordentligt och sånt. Nej. Men jag menar, sen åren har gått här nu så har jag ju fått ett ganska så här väl... Alltså det är väldigt, jag har boat in mig. Verkligen? Och liksom det är fullt med grejer och det är så. Gardiner och ja, matta. Jag har fan köpt matta och sånt ju för att det inte ska eka. Eka fortfarande inte mycket. Och det ekar hela tiden. Så jag måste ju jag får ju köpa såna här, alltså väggbonader kommer jag ifrån. Ja,
Eller såna skumgummitaggar som man har i poddstudion. Det är liksom, man får välja lite. Ska jag ha dem? Mjuka väggar. Ja, men och då, när man ska gå på toaletten när personer är i lägenheten, jag fattar. Då kan det bli lite jobbigt kanske typ första gången kanske. Eller andra gången kanske. Mm. Alltså först kanske det inte ens sker, helt enkelt. Man får problem med magen. Och ja. Det är ett tufft liv liksom. Ja. Så. Mm. Och då kan det vara bra att man har, om man till exempel har en tvätttid under tiden personen är i lägenheten. Då kan det ju vara bra att säga att man bara, ah, jag går ner och tvättar. Det finns en toalett bredvid min tvättstuga. Jag ska gå ner och tvätta lite. Mm. Ja. Mm. Och då går du där. Ja, det kunde jag. Mm. Men sen har jag tyvärr också då varit tvungen, alltså, att göra den här sjuka grejen. Att jag har sagt till. Alltså, jag bara, du, jag... Ja, nu måste jag. Typ såhär, hörni, som att personen... man har hållit inne på det jättelänge. Alltså den här personen har ingen aning om vad man håller på med. Personen bara... Nu gör hon slut, va? Ja, men typ. Och sen så helt plötsligt så är man bara lite så... Nästan aggressiv och bara... Nej... Men vet du, nu måste faktiskt jag... Alltså, jag behöver min tid. Jag behöver min egen tid. Ja, inne i det rummet. Där inne behöver jag det. Ja. Så kan du bara gå ut på balkongen lite. Så kan jag lösa den här skiten. Men gud. Ja, men det är jättedumt. Men då, ja, det är dumt att bara skicka ut någon i kylen. Ja, ja, ja. Alltså, nu har det varit värmebölja, men jag menar... Snarare tvärtom, att det var liksom... Jättevarmt. Jättevarmt. Ja. Nej. Men han blev då bränd. Bränd i solen. Men då tänker jag bara på hur sjuk man är. Alltså, eller jag är. Bara, varför gör jag så? Och jag gör inte så längre. Men det här var precis liksom i... I begynnelsen. Ja, alltså det är ju fortfarande begynnelse. Men ja, ja, det är inte så att du har hållit en hemlighet för oss jättelänge. Men jag menar, det var, så jag bara tycker det är knäppt ändå. Alltså snälla, alla går ju på fast toaletten. Fast jag sätter fortfarande på kranen, vem jag än är med. Sätter på kranen för att kunna slappna av där inne. Mm. Du gör inte det? Nej, alltså inte alltid, men jag gör ju det nu när personer är där, absolut. Ja, ibland kör jag både TikTok och kran. Ja. Så att dubbla ljud, så bara... Vilket ljud kommer från vem? Ingen vet. Alltså innan det kommer ljud så, men... Nej, ni fattar. Nej, ni fattar. Har det varit sojaprotein inblandat och då är man också uppmyggad och är på inspelning. Just det skedde under inspelning. Det är ju tråkigt för dig när du är uppmyggad. Alltså för du kan aldrig 100% veta... Om fotografen står där och lyssnar med hörlurar. Är myggan av? Nej, så jag bara TikTok-kranen och sen bara försöka då... sköter mig tyst och så vidare. Så därför ska jag inte äta sojaprotein. Nej. Nej. Vi konstaterar det. Verkligen! Ja. Och med det! Och med det! Tack för att ni har lyssnat. Ja, tusen tack för att ni har lyssnat och tänk att ni tänk finns. Tänk att ni finns. Vi hörs om en vecka. Det gör vi. Hejdå! Hejdå! Att han sover med Knut eller? Ja, men han har Knut här på huvudet. Ja, för då sliter man bara på han det här, gör så här. När han ska sova så gör han en sån här. Det är kul. En sån här, Sofia. Så. Det är jättebra. Han sen, vårdar ju sitt hår. Och sen lägger han sig och sover. Jag måste be om råd. Men du måste förstå hur gullig han är i den tofsen.